där som helst. Okej, Stella Di, grundare av Moss Utställningar med hur många titlar som helst. Du arbetar med fastighetsbolag och offentlig konst. Ja och nej, inte primärt. Moss Utställningar arbetar med konst i offentliga rummet. Ibland är det i samarbete med fastighetsbolag på uppdrag av dem. Ett bra klarläggande där. Jag är lite nyfiken på var någonstans ni kommer in i processen. Alltså var ni kommer in och om du upplever att ni ligger i ett parallellt spår till en fastighetsutvecklingsprocess. Eller om ni är en del av helheten. Vi har alltid kommit in när det kommer till att ta vara på en byggnad som står tom. Eller ett behov som ett fastighetsbolag har för just en av sina fastigheter, en utveckling. Så vi arbetar inte med konst i samarbete med fastighetsbolag på klassisk manier. Under utsmyckningsformer och 1% rekommendationer. Utan vi arbetar oftast med temporära projekt i samarbete med marknadsföringsavdelningen på ett fastighetsbolag. Men handlar det då mer om att skapa en miljö eller en känsla snarare än att vara hitta fritt skapande konst eller ett konstverk utifrån konstnärens perspektiv? Från fastighetsbolagens håll så brukar vi motiveringen att spendera 500 000 kronor på ett samarbete med oss vara att det skapar ett värde, ett annat värde för fastigheten än vad som kan genereras av dem eller genom arkitektur eller design, utan att vi gör ett tvärdisciplinärt ofta deltagarbaserat samarbete och deras motiv är ofta att det kommer ge press till stor del, kan också vara en stor del av motivet för att klargöra. Så det finns två motiv. Det ena är att skapa värden och kanske utifrån en brukares perspektiv att man som brukare får en annan relation till den byggda miljön och för det andra då att det skapar medial uppmärksamhet. Om du fick liksom styra processen själv, vad skulle vara ditt drömprojekt när du jobbar med offentliga miljöer eller fastigheter? Jag är ju inte nödvändigtvis av den övertygelsen att man måste komma in absolut först i början. Jag tycker absolut att det är att föredra när man utvecklar ett nytt område. När man ska göra om en hamnstad till exempel. Eller när man ska bygga ett nytt hus. Då tycker jag absolut att man ska börja samtala brett redan från början. För man får ut så mycket mer av det. Men vad jag skulle vilja, det är ju att uppmana och uppvigla beställaren att ta större risker. Att precis som när man spenderar väldigt mycket pengar på aktier ska man vara beredd på att spendera väldigt mycket pengar på konst för att se om den konstnärliga processen kan tillföra någonting som man inte ens skulle kunna drömma om själv. Det låter intressant, men ser du också att konstnärerna skulle kunna komma in i en annan roll än den du representerar? Jag vet inte vad du tror att jag representerar här i den bemärkelsen. Jag är ju konstkurator och jag jobbar främst med konstnärer som arbetar immateriellt. Men jag tror också på konstens förmåga att beröra vilket medium den väljer. Mediumet är en del av konstverket. Så, men du frågar snarare om konstnärens roll i samhällsbygget. Vi kan säga så här, kommer vi se fler konstnärer i såna här processer framöver? Jag hoppas det. Då tackar jag dig så länge och sen så ska vi...